Användning av olika reglage. I den här videon kommer vi gå igenom några av de viktigaste funktionerna som finns i bilen, hur man reglerar dem och varför de är bra att använda. Under uppkörningen kan du bli ombedd att använda ett reglage medan du kör. Det är för att du ska kunna visa att du förstår hur bilen fungerar och att du kan göra det medan du fortsätter att köra på ett trafiksäkert sätt. Se därför till att lära dig hur de olika funktionerna fungerar så att du inte behöver ta uppmärksamhet från trafiken när du ska reglera dem. Nyckel. Bilens nyckel är till för att starta bilen och ser mycket olika ut beroende på vad du har för bil. Oavsett om din bil startas med hjälp av en fysisk nyckel, en knapp eller ett vred, så finns det oftast olika lägen. Det första läget är till för att slå på tändningen. Då slår du på bilens funktioner utan att starta motorn. Det kan vara bra för att se om några varningslampor lyser, för att kontrollera vätskenivåer eller för att använda fläkten eller radion. Tänk dock på att inte stå för länge med tändningen på, eftersom det drar på bilens batteri. Nästa läge startar bilens motor och då kan du köra iväg med bilen. Tuta. Tutan sitter i mitten av ratten och du använder den genom att ge tryck med handen tills du hör att den tutar. Tutan är till för att avvärja fara och ska inte användas för att exempelvis hälsa på en kompis. Blinkers, också kallade körriktningsvisare, är till för att visa dina medtrafikanter var du tänker köra. Du blinkar med hjälp av den vänstra spaken bredvid ratten. Om du trycker spaken uppåt blinkar du höger. Och om du trycker spaken nedåt blinkar du vänster. Tillfällen då du ska använda blinkers är när du ska vända, svänga i en korsning, starta från en vägkant eller byta körfält. Se vår video när man ska använda blinkers för att lära dig mer. I många bilar stängs blinkersen av automatiskt när du har svängt, men i vissa situationer behöver du stänga av den själv. Det gör du genom att föra spaken tillbaka till utgångsläget. Ljusinställningar och helljus. Bilen har olika ljusinställningar som fyller olika behov. Det vanligaste är att ha den automatiska ljusinställningen som då anpassar sig efter väderförhållanden och väder. Däremot måste du ofta själv hantera helljuset. Det gör du genom att föra den vänstra spaken bort från dig. För att stänga av helljuset drar du samma spak tillbaka mot dig igen. Varningsblinkers. Varningsblinkers sitter på olika ställen i olika bilar. Vissa till vänster om ratten, andra vid radion. Det är en viktig knapp, så se till att lära dig var den sitter i bilen du kör. Varningsblinkers sätter igång samtliga blinkers och används för att varna för hinder eller fara. Exempelvis om din bil har fått motorstopp mitt på vägen och står farligt till. Du kan även använda varningsblinkers om du kör på landsväg och ser djur vid vägen för att uppmana trafiken runt dig att köra lite försiktigt med höjd beredskap. Vindrutetorkare och spolarvätska. Vindrutetorkare är till för att ge fri sikt när du kör bil, exempelvis om det regnar eller snöar. Du använder vindrutetorkare med hjälp av spaken som sitter till höger om ratten. Olika bilar har olika sätt att ställa in vindrutetorkaren. I den här bilen justeras intensiteten på vindrutetorkaren fram genom att trycka den nedåt. Och genom att vrida på reglaget längst ut på spaken får du igång vindrutetorkaren bak. För att få spolarvätska på framrutan drar du spaken mot dig tills du ser att det kommer vätska på rutan.
För att få spolarvätska på bakrutan trycker du spaken från dig tills du ser att det kommer vätska. Syftet med spolarvätskan är för att rengöra rutorna så att du som förare har fri sikt. På vissa bilar täcker spolarvätskan även framlyktorna på bilen för att säkerställa en bra belysning. AC och defroster. Fläkten hjälper till att hålla en behaglig temperatur i bilen, vilket underlättar för dig som förare att köra säkert och fokuserat. Dessutom hjälper AC:n till att hålla bilen fri från fukt, vilket minskar risken för immiga rutor. Du kan ofta reglera fläkten genom att rikta den där du vill ha den, på fötterna, upp mot rutan, i ansiktet eller med en jämn spridning. Du kan även justera intensitet, både i hur mycket luft som kommer samt vilken temperatur du önskar. Det gör du genom knappar eller vred i mitten av bilen, ofta i anslutning till radion. Defroster. För att använda defroster på framrutan trycker du på en knapp som ser ut så här. Du kommer höra att en kraftfull fläkt sätts på, och om du håller handen vid framrutan så känner du hur luft strömmar mot den. För att sätta på defroster på bakrutan trycker du på knappen som ser ut så här. Till skillnad mot framrutan så är bakrutans defroster ingen fläkt, utan värmeslingor som sitter i rutan. Enda sättet att veta om den fungerar är genom att du ser att fukten, snön eller imman försvinner från bakrutan. Att ha en fungerande defroster är viktigt eftersom det hjälper till att ge fri sikt, speciellt under kalla dagar. Ladda ner Trafiko-appen. I appen finns all teori och du kan boka handledarkursen, riskettan och risktvåan. Klicka på länken i beskrivningen.